Välkomna till Sagan om Isfolket-podden, avsnitt 39, Rop av stumma röster. Jag heter Dan och med mig har jag Anna. Hej Anna! Tengil den gode, är det du? Ja, det är jag. Jag har övervakat dig länge och jag har en del synpunkter. Åh, det var bra, det behöver vi. Kan du börja med att hova in din förfärdeskara som går bananas? Jag ska försöka. Nej men Dan, seriöst, vad har hänt med din röst? Jo, vi spelade in det här 1 mars 2017 och igår var 31-årsdagen av mordet på Olof Palme. Jag gör ju en podcast som heter Palmemordet, så att hela gårdagen tillbringade jag med att träffa en massa sponsorer för podden, äta middag med dem, ge dem en guidad tur av mordet, då, vittnen och gärningsmannens flykt och så vidare. Och sen hänga med dem på krogen och därefter besöka då mordplatsen 23-21 vid då mordtillfället. Och under den här kvällen då så tog min röst slut väldigt tidigt, så att sen körde jag bara vidare. Och det var 24 personer som man var tvungen att ta i lite för att höras. Så jag hoppas ni hör vad jag säger idag, och jag kommer kanske att lämna över till Anna vissa, läsa upp vad ni har tyckt och sådär, i större utsträckning än vanligt. Jag är väldigt imponerad ändå att du gjorde det och att du ändå guidade 24 människor genom Palmemordet. Ja, förutom livepoddningen av Isfolket så var det här den första eventet som jag har gjort för lyssnare. Wow! Och det var jätteroligt att det blev så lyckat. Ja, det kan jag förstå. Jag vill säga att det här är ju en fullt rimlig ursäkt att ha för att låta som Tengil den gode när vi poddar Isfolket. Ja, vi tänkte att vi skulle göra lite isfolksteater på det då när det ändå låter så här. Ja! Ja. Men nu, oj. Ja, det är lite lustigt just att det händer vid rop av stumma röster också. Ja, jag tänkte på det också. Det är helt hysteriskt kul. Så då kan du ropa med stum röst. Om du bara försvinner så vet vi att du egentligen är hes. Men vi säger för berättarteknikens skull att du har gått in i rop av stumma röster lite för mycket. Just det. Men då kanske du kan börja berätta om den här boken då. Ja, alltså den här boken är ju... Okej, jag funderar på hur ska jag lägga upp det här? Ska jag vara snäll eller ska jag vara... Nej, jag tänker vara elak. Det är den sämsta boken i hela Isfolksagan. Oj! Men! Det är också en av de bäst skrivna böckerna. Inte på grund av att den är jätteunik i berättarstil, utan för att den är jättestämningsfull. Ja, verkligen. Så jag är jättekluven. För när jag slutade läsa den här boken så var jag så kränkt och arg och irriterad på hur den var skriven och hur den var upplagd och allt möjligt. Men samtidigt var jag så jävla rädd. Och jag fortsatte vara rädd hela kvällen och hela natten för att Margit får fram en så otroligt bra stämning i det. Det här är ju ingen deckarberättelse. Det här är en skräckberättelse. Ja. Så... Det är den sämsta boken i Isfolksagan på ett sätt, men samtidigt en av de bästa när det gäller stämningen. Och jag blir så förvirrad. Kan inte Margit bara ge mig ett val? Ett enda val? Ja, man märker ju direkt att det är tre olika böcker i en. Och jag tycker de håller inte samma kvalitet, men jag är inte beredd att säga att det här är den sämsta boken långa väg. Jag skulle faktiskt nog kunna tänka mig att läsa 10 historier till om Nathaniel och Ellen. Ja, jag tycker, det märks att det är återanvända berättelser, men jag tycker ändå att det är ett jättebra sätt att introducera Nathaniel. Att vi får lära känna honom på det här sättet. Och få en insikt i vad han kan göra. Och inte göra. Ja, precis. För som du säger, det är ju tre berättelser i en bok. Och i den första så träffar vi ju Ellen som ska jobba som receptionist i något hus mitt ute i ingenstans. Det känns som en så här klassisk inledning på en engelsk deckarberättelse. Det är väldigt mycket engelsk deckarberättelse över detta, med skillnad att det är skräckhistoria. Men hon kommer dit, hon ska upp till det här lilla värdshuset. Hon bara så här, åh nej, det är omrenoveringar och så här. Och föreställningen som bara, den där dörren, den låter vi vara. Och hon märker direkt att det är något skumt med den. Och vi märker direkt att Ellen märker att det är något skumt med den här dörren. Jättebra introducering. Och sen blir det spöken och skräck. Ja, jag tänkte direkt på den här tv-serien Svartsjön. Jag har inte sett den. Nej, jag har bara sett första avsnittet, men det var verkligen precis det här upplägget. Det var en dörr som inte gick att öppna som var jätteläskig. Ja, men det är ju jätteläskigt på riktigt. Och
vi har ju sett upplägget med ensam tjej som sedan blir intresserad för isfolket. Det får vi ju här, för väldigt snart så blir ju liksom, när Ellen märker att det är någonting faktiskt mystiskt med det här huset, och hon bor ju ensam där också. Mm. Och länsmannen, namnlös länsman, som ringer Rickard Brink, som tar med Nathaniel, som nu är vuxen, och de ska lösa mysteriet. Så det har vi ju sett förut, men det är mycket bättre uppbyggt här än vad det är på många andra, eller i många andra böcker. Jag reagerar på att miljöbeskrivningarna är så superrika i den här boken, speciellt i den tredje berättelsen, som jag tyckte nog var den svagaste. Så är just miljöbeskrivningarna, bara växterna och fjället och så här, är jättefint. Ja, och jag vet inte om det är en styrka eller svaghet här, för att å ena sidan så är det, det märks så tydligt att det är en annan typ av böcker eller annan typ av berättelser vi får möta här, och svagheten gör att det är tydligt att det är tre olika berättelser, men samtidigt som du säger så är det helt fantastiskt. Alltså man ser ju allt framför sig. Jag ser liksom hur dörren ser ut i korridoren där Ellen går. Jag ser hur det ser ut när hon springer in och knackar liksom på länsmannen och liksom har stoppat ner nattlinnet i kläderna. Allt det här ser man framför sig på ett sätt som jag inte har sett i så många av isfolketböckerna på samma tydliga vis innan. Det känns som att berättelserna tillåts ta längre tid också än vad de brukar göra. Mm. Trots att det är tre stycken. Ja, och vitalt för alla de här tre berättelserna är ju att de handlar ju om Nathaniels förmåga. Men de handlar ju också om Ellen. Ja, jag tycker det är riktigt bra. Och... ja, det är väldigt bra. För de har ju ingen koppling till isfolksmysteriet eller is, någonting som är viktigt för isfolk. Det här är ju bara hur vi ska få en introduktion av Nathaniel som vuxen. Ja, och Ellen. Och Ellen. Den här femte individen som vi, det hintades om tidigare. Ja, precis. Och jag tycker det är väldigt snyggt, för om vi tittar på första berättelsen så är ju Ellen väldigt mycket i fokus. Och vi får lära känna henne väldigt bra, hennes tankar och hennes personlighet, det beskrivs väldigt fint. Jag tror att många kan känna igen sig i flickan Ellen som vill så väldigt mycket och som vill rädda världen men som inte hittat sin plats än, och som går på nit efter nit och som drömmer om att hitta det perfekta yrket men samtidigt måste ta ett receptionistjobb för det är pengar och mat och boende som behövs. Jag tror att Ellen är en person som väldigt många kan relatera till. Jag märkte väldigt starkt att jag relaterat till henne när jag läste boken första gången och även nu också. För att hon är en modern kvinna som även passar in i dagens samhälle, även fast den här boken utspelar sig på 1950-talet. Ja. Jag tyckte också att Ellen var ganska unik faktiskt. Att det här, jag tycker inte hon påminner starkt om någon annan isfolket. Nej, det kanske är det som gör att man fastnar för henne. Det är inte en upprepning av någonting vi har sett. Hon får ju väldigt mycket utrymme här, och då är det förstås lättare att teckna en karaktär. Men Ellen känns som en väldigt rik och intressant person. Mm. Jag kom på en sak till som jag tror att gör henne unik. Vad var det då? Och det är att hon blir inte ett bihang till Nathaniel. Nej, verkligen inte. Liksom hennes berättelse och personligt och också hennes förmåga. För hon har ju också, precis som Nathaniel, väldigt starka paranormala krafter. Hon känner av stämningar, hon är mottaglig för intryck, hon kan telepati och liknande. Och mycket av det vi sett i isfolket innan, när det är en flicka som möter någon i isfolket, så blir det så att vi får se väldigt mycket i deras liksom ögon. Och sen nästan till för halva boken så kommer den här isfolksmannen. Och sen blir det bättre handlar om deras relation, men mest om honom och hans tankar om henne. Ja. Och det får vi ju inte alls här. Nej, nej, det får vi inte. Och jag tycker också kärlekshistorien är väldigt fin. Den är jättefin. Men lite klassisk kanske, just att säga nej, vi kan inte få varandra. Åh, vi vill ändå ha varandra. Ja, fast jag är så trött på det där, för att jag känner så här att, ja men alltså seriöst, det finns ingen, förutom att Nathaniel ser någonting, att det kanske kommer hända någonting i framtiden med oss. Jag bara, ja, då kan ni väl ta vara på tiden som finns. Vad är problemet? Jag förstår inte grejen. Jag tyckte det var lite tragiskt romantiskt.
Nej, tragisk, romantisk, romantisk. Jag vill att de ska typ få varandra. Nej. De kommer aldrig att få varandra. De kommer gå resten av böckerna med och sukta efter varandra och inte få varandra. Då kommer jag bli så otroligt kränkt om det är så det blir. Ska vi knyta ihop den första historien? Ja. Den första historien är ju... Det är ju mycket för att Nathaniel... Ja, det är ju mycket för att vi ska få se vad Nathaniel kan. Ja. Och det som Ellen upplevde som en spökhistoria var egentligen bara ett väldigt normalt brott med spritsmuggling. Det var charmigt, men sen upptäckte jag att det fanns ju ändå en spökhistoria. Och den twisten tyckte jag var ganska snygg. Den var jättesnygg. Och jag tänkte på när jag läste, för när det blev klart för mig att vänta, det här är inte en vanlig deckarberättelse, utan det här är faktiskt en spökhistoria, fast det verkar inte som det. Då satt jag faktiskt och var så här, åh vad coolt! Ja. Jag hängde upp mig på termen snusgubbe när Ellen trodde att, för jag kunde bara läsa snuskgubbe. Snusgubbe, snusgubbe. Jag förstår det, det är en lätt parallell att dra. Men som tur var så var Nathaniel ganska långt ifrån en snuskgubbe. Ja, det hade varit jättejobbigt om Nathaniel varit en snuskgubbe. Ska vi gå vidare till historia två då? Ja, Nathaniel åker till England och det blir någon slags brittisk brevskrivardeckare. Och det är här jag börjar tycka att nu märks det att det inte riktigt håller för mig. Jag tycker nästan det här är den bästa av de tre berättelserna. Mm. Fast jag vänder mig väldigt mycket mot en sak. Vad? Nathaniel och Ellen är ish ungefär lika gamla. De är uppenbarligen attraherade av varandra. Det har vi fått fastslaget i berättelse 1. Ja. De är attraherade av varandra. De förstår varandra. Det finns en själarnas sympati mellan dem. De har krafter som de inte kan förklara. Sådär. Och Nathaniel håller på hela tiden med en flicka, lilla och kära barn. Jag bara, vad håller du på med? Ja, det kanske var saker man sa på 50-talet, men jag känner inte igen det. Nej, och jag har inte känt igen det för någonting alls. Och när jag läser breven som Nathaniel skriver så är det så här, åh, kära barn och flicka, lilla. Jag bara, men alltså, vill du ligga med henne eller vill du liksom... Jag vet inte, gå på promenad och hålla henne i handen och ta med henne till dagis. Vad är det här för språk han använder? Och det knuffar mig ur berättelsen. Ja. För att jag kan köpa Nathaniel uppvuxen i ett mycket religiöst hem och kanske att Abel börjar prata lite mer bibliskt på senare år. Så han kanske säger kära barn till sin fru och sådär. Det gör han ju bevisligen. Men att Nathaniel skulle använda ett sådant språk till en flicka han är intresserad av, till en vän som han också känner att han har fått en väldigt bra kontakt med, det känns väldigt så här klapp, klapp på huvudet. Plus också att det är så otroligt osexigt språk. Så hade jag varit Ellen hade jag bara så här känt min... Jag hade bara känt min livmoder och... Allting bara att krypa längre upp och sy ihop sig själv. För jag känner bara, den här människan vill jag inte ligga med. Nej. Så att... Där börjar historien krackelera lite grann för mig. Sedan så plockas det ju upp av att det blir en rätt charmig häxberättelse. Men början där, det var då jag var tvungen att läsa om hela första sidan med brevskrivningen i andra delen. För jag bara, men vad är det här för språk? Vad är det här för riktigt konstig inledning? Var Margit full när hon skrev det här? Ja. Förlåt alla lyssnare, men jag klarar inte av Nathaniels brevspråk. Det är jättekonstigt. Ja, du har en poäng där. Och sen också den... Jag skrattade ihjäl mig. Den svenska omskrivningen av en så kallad coven, alltså en samling av häxor. Häxkoven. Kan man säga det? Ja, så i de flesta omskrivningar jag sett är när man pratar om covens just för häxor, witch coven. Ja. Då, då använder man engelska stavningen som är med C, alltså C-O-V-E-N, coven. Just det. Men i boken så stavar man det med K, för man har försvenskat det. Och en häxkoven. Ja. Jag började skratta, jag är jätteledsen. Jag kunde inte ta den seriöst när det ordet dök upp. För det kändes otroligt buskis. Förlåt Dan, jag förstör hela boken nu. Ja, tyvärr har du ju rätt.
Och det är ingen annan som har använt den här stavningen någonsin, för den ger inga träffar på Google överhuvudtaget. Men vad tyckte du om andra delen? Jag tyckte mysteriet i sig var väldigt intressant och komplicerat. Det här med försvunna barnen och hunden. Och hunden. Här Bigby var ju rätt intressant, tyckte jag också. Och så jag var trollbunden av mysteriet och ja, nöjd med det. Jag tyckte det var intressant när Ellen åkte dit och det här med Lindelo, att han dök upp. Ja, vi måste ju prata om det. Ja. Att Ellen försöker få kontakt med Nathaniel för att breven inte har kommit fram. Han har ju skrivit här inom hur det går och sådär. Det är också intressant berättelse, för även fast jag hatar Nathaniels brevskrivarspråk, så får vi följa Nathaniel hur han liksom går och hälsar på personer. Och då använder ju Takolo Magi sitt vanliga språk. Ja. I perioder. Så det blir en väldigt levande bild vi får av hur han utforskar det, och sen bara blir tyst. Och Ellen försöker få telepatisk kontakt med honom. Och det är också snyggt, för att hon försöker ju verkligen någonting hon inte har gjort. Och vi märker att hon ändå kan det. Ja. Sen jag har varit i Lake District. Har du varit där? Ja, det är en fantastiskt vacker del av England. Och jag kände verkligen igen mig i de målande beskrivningarna här. Det verkar vara en fantastisk ort. Ja, det är riktigt fint. Mycket så här väldigt pittoreska små vägar och byar och kanske pubbar också ibland. Jag såg en VM-match i fotboll på den här pub i Lake District. Det var riktigt roligt. Det kan jag tänka mig att det var. Men alltså då, så alltså att Nathaniels intryck och det som Margit beskriver, det tycker du är spot on? Ja, det tycker jag verkligen. Alltså det är ju väldigt så här, i första delen som sagt fick jag ju väldigt mycket intryck av att det här var liksom mycket brittisk stämning. Särskilt när föreställarinnan hette, var det fröken Sinclair eller fru Sinclair. Väldigt brittiskt. Det här är vi ju i England. Superbrittiskt. Jättejättebrittiskt. Och det blir väldigt fräckt här nu när Ellen då försöker ta kontakt. Och sen knackar det på dörren och Lindelo står där. Ja. Och vi vet ju vem man är, men det vet ju inte Ellen, så hon tycker inte det är jättekonstigt. Nej, hon bara okej. Och jag tycker det är så fint att hon, när hon är väl har åkt till England och liksom är och letat efter Nathaniel, att hon bara säger, jag kanske borde gett, liksom tagit lite reskassa så att så här, kanske Lindelo hade kunnat följa med. Och då sitter man och så här myser som läsare och bara, oh Ellen, you know nothing. Men det är så fint, för det visar vilken otroligt hjärtegod person hon är. Men här måste jag också konstatera att Lindelo är fullständigt vårdslös. Han vet inte vem Ellen är. Och han dyker upp där och vet ju att han skrämmer ihjäl folk hela tiden. Så att risken att Ellen skulle dö här måste ju vara enorm. Och Lindelo är fortfarande helt dum i huvudet och tycker, jag måste hjälpa till lite. Oj, jag råkade skrämma ihjäl din tjej som du var intresserad av. Och gud, jag hade inte tänkt på det. Och Nathaniel nämner ju ändå det, att de flesta inte ser, ingen av isfolket ser ju Lindelo som han är. Och det är ju inte känt vid den här delen berättelsen att Ellen faktiskt är av isfolket. Nej, det är ju det här som gör att de fattar det. Ja, men gud, Lindelo, ditt spån! Ja, Lindelo, en ofrivillig seriemördare. Ja, alltså någonstans så måste han ju lära sig konsekvenstänkande. Någon måste ha sätta sig ner med pojken och slå honom lite hårt i ansiktet och säga, Lindelo, här är ditt facit på människor du skrämt ihjäl. Tycker du då det är vettigt att du går och knackar på dörren hos en vilt främmande flicka som råkar vara nära Nathaniel för att du ska be om hjälp? Hade det inte varit vettigt att skicka typ någon annan? Eller typ någonting? Lindelo bara, men jag tänkte alltså om jag skulle kunna... Nej, men du skrämmer ihjäl folk, de dör. Och sen har vi ju det här med att Nathaniel nästan dör här. Han är jätteilla ute i den andra berättelsen. Och vad gör förfäderna med sin värdefulla utvalda som har väntat på 4 år? De struntar fullständigt i det. De har ingen koll på vad som händer. Var är Gand? Han har något bättre för sig. Ja, var är Gand? Alla bara låter Nathaniel ligga där och dö. Och här väl så här, tekniskt sett, om nu Ellen inte hade varit av isfolket, hon hade försökt nå Nathaniel, och Lindelo hade ringt på dörren, Ellen hade öppnat, dött av skräck, vad hade förfäderna gjort då? Nathaniel hade svultit ihjäl i graven. Och så bara, oj, nu måste vänta 400 år till på en utvald, vad trist. Ja, för den enda drabbar de har är ju Tova som är helt oregerlig.
plus Benedikte som är jättegammal. Så var det här förfädernas plan? Ja, men vi ser den här tjejen kan göra någonting. Vi skickar Lindelo för att vad kan hända? Jo, men hon kan dö. Och vi måste prova då, låta Nathaniel prova sina krafter under de här uppdragen, men det här var ju kanske lite farligt. Ja, och grejen är som jag tänker här att om då till exempel vandraren kunde med Vettle bevisligen bära honom över hav och land när Vettle var strandsatt och lokalisera honom. Gand kunde gå in på ett sjukhus och rädda Jonathan. Ja. Men här så är de plötsligt, jag vet inte, vandraren är borta och Gand är full. Ja, det håller ju inte ihop alls tyvärr, men man måste ju bortse från det för att historien ska fungera. Ja, men jag vill se någonting mer. Ja. För jag menar, tekniskt sett så vet de inte att Ellen är isfolket. Nej. De vet ingenting om hennes krafter. De vet inte om hon kanske är kapabel att hitta honom i tid. Ja, men jag tänker om hon hade åkt dit och så känner hon inte av Nathaniel och så hittar hon honom typ 5 dagar senare när han är död. Ja, och vi vet ju det vi ska läsa upp från Isfolksteater senare att förfäderna absolut ingen koll på vem Ellen är. Nej, vi vet ju det att deras radar på vilka som är med i is, vilka som är isfolksättlingar inte funkar förrän det blir uppdagat av mänskliga ättlingar. De har inte koll på allting. Så det här är jättekonstigt allting. Det är verkligen konstigt. Ska vi gå till den tredje historien då? Ja, men nej. Nej, just det. Vi ska förena Ellen med sina släktingar. Ja, för även fast Lindelof saknar konsekvenstänk och förfäderna saknar en plan för hur man ska ta hand om den utvalda och väntat på i flera hundra år, så leder detta till att de får reda på att Ellen är avisfolket. Och visst är det fint. Det är jättefint. Dock så känner jag att det slarvas bort lite grann på ett sätt. Det går väldigt fort, men jag fick ändå den här gamla Gråstensholmskänslan att hela isfolket är tillsammans, allting är jättebra. Och de är så många. Ja, vad många de är. Ja, och det är så fint när de är på Lindalen och de berättar allting. Och den här grenen som vi hittar nu, det är ju den andra grenen från Dorothea Havgrimsdotter, alltså Kristi Grips dotter. Den som vi trodde stannade med Knut Skogsrud. Just det. För att då blir det Knut fick en son och det är Erling Skogsrud. Och sen fick Erling en son och det är Knut Skogsrud och Knut fick en dotter och det är Ellen. Ja, och jag tyckte det var charmigt att Knut fick lite plats här också. Att han fick sätta sig in i isfolkssagan och de satt där och läste sagan tillsammans. Kom inte så långt dock. Nej, Ellen hade väl inte läst mer än till Villemo när vi går till tredje delen. Men det är fint att släkten faktiskt knyts ihop. Det är ju inga fler lösa trådar. Och det känns väldigt bra. Ja, det var på tiden. Ja, för att vi har ju sedan Christer Grip försvann nystat i de här lösa trådarna och det gick upp överraskningar på överraskningar. Och det hade väl gjort också tidigare innan Christer Grip när vi fick reda på hela Tarangai-linjen. Men nu så har vi inga fler lösa trådar. Vi vet inte vad som hände innan Tengil den gode. Det är en annan sak. Men från Tengil den gode och fram tills dagens dag i böckerna så har vi koll på hela isfolket. Ja, och det känns ju verkligen som att vi laddar upp nu för någonting. Ja. Att den stora konfrontationen. Det kommer bli jättebra! Ja, det kommer att bli. Mm. Ja, då måste vi tyvärr beröra den tredje historien också. Ja. Jag hade ju en känsla här av att det här var en historia som Margit hade hört och som hon verkligen ville berätta. Det här med tenn i öronen och liksom hela triangeldramat. Och... Mm. Men ja, den fängslade mig inte det minsta och jag försökte söka lite och se om det faktiskt var en riktig historia, men jag kunde inte hitta någonting. Nej, alltså det enda som fängslar mig i den här berättelsen är stämningen av skräck och ångest Margit lyckas måla upp. Och hur starkt Ellen och Nathaniel påverkas av det här. Det gör berättelsen värt för mig. Men annars är det så här. Jag fick gå tillbaka till början av tredje delen. Läsa om. Mm. Sen tappade jag bort mig. Jag gick tillbaka igen. Började läsa om. Tappade bort mig. När Nathaniel började yra om den här gärdsgården. Och vad det är som hemskt. För jag var så här: okej, är det någonting jag behöver veta om? Vem är kvinnan de pratar om? Varför händer det här? Jag tappade tråden. Jag tappade också tråden. Jag tyckte hela tredje berättelsen kändes som en mardröm lite grann. Ja, men lite så. Och mardrömmar i all ära. Det funkar att göra berättelser om det.
om man kan förmedla vad det är de ser. Men greppet att Nathaniel och Ellen känner och ser och har så här, ja men du känner samma som jag, bra, då behöver vi inte berätta det. Och då fick jag också det här tänket som jag känner att Marcus har, ja men om jag berättar vad de känner, behöver jag inte berätta vad det är de ser. Och det funkar inte, för vi tappar, alltså vi läser det, hänger inte med. Jag tappade verkligen intresset här och blev jätteglad så fort Tova dök upp. Och... ja, det var typ det bästa hela tredjedelen. Ja, absolut. Det var ju som en fjärdedel nästan. Mm. Och det tyckte jag var jätteintressant med den här, den rättfärdige Jon och skurken Olan. Ja. Ja, men det var ju den bästa hela tredjedelen, för att det, den här mördhistorien som Ellen och Tony börjar gräva i, det känns som att den är jätteläskig. Men den är för lös, den är för dåligt förankrad. Den ger mest en känsla av skräck och ruskighet hos mig som läsare. Men när jag väl har läst igen så är jag så här, okej, okay, jag är rädd. Men jag minns inte riktigt vad jag var rädd för. Jag tappade fokus så mycket som helst. Jag tror att jag till och med somnade på tåget typ, när jag läste tredje historien. Och det är därför jag tycker den här boken är den sämsta isfolkshistorien så här långt. För att jag har aldrig någonsin tappat tråden så totalt i en bok. Nej. Och då, det enda som väger upp är att jag var ju rädd efter att jag hade läst klart boken. Jag tyckte det var jätteläskigt och jätteobehagligt allting. Men om jag inte minns vad jag är rädd för, om jag inte ens minns vad det var som Ellen och Nathaniel var så uppe i varv över vad de skulle lösa, så är det ju med att Margot har lyckats förankra en bra stämning. Mm. Men inte någonting mer. Det är som när man är på ett nöjesfält och ska gå in i spökhuset. Och man står utanför och blir jätteuppskrämd av all musiken som är. Och sen går man in i spökhuset och så kommer man ut och känner att man var så här, okej, okay, jag är lite rädd. Men jag vet inte riktigt vad som hände i spökhuset, för det var mest rätt lamt och konstigt och fånigt. Så man har varit mer hypad inför vad som komma ska. Ja. Men sen när man, när det väl händer, så blir det så konstigt att man med går ut och bara säger jaha. Och för mig har jag levt på stämning att ja, men det var ju läskigt, för det är det enda som kan rädda boken. Ja. Så ja, jag vet inte. Den sämsta boken i isfolkshistorien så här långt kan det vara för mig. Ja. Men samtidigt också den bäst skrivna när det gäller stämningar. Och jag önskar att man kunnat gjort det här på något annat sätt. Det känns som slöseri med berättarteknik. Jag tyckte kroken till nästa bok var rätt fin också, att vi lär känna Tova lite grann. Vi får uppleva den här episoden med henne och sen får vi höra hennes inre tankar åt. Haha, jag tänker minsann bli som Ulvar. Jaha, det är snyggt. Jag har två saker som förvirrade mig i boken. Mm. Först Ellens, att Ellen faktiskt vandrar i tiden på något konstigt sätt, att hon är... Där tappade jag verkligen bort med att hon är i, ja, vad det nu var, 1700-talet och lyckas passera järnvägen och motorvägen för att hon inte är i samma tid. Va? Vad är det som händer? Det är jättekonstigt och det känns som att, alltså berättartekniskt förstår jag, det är för att vi ska få en uppfattning om hur stark Ellen är, att vi sätter henne på hyfsat jämlik fot med Nathaniel. Och det, eller så här, jämlik är fel, Nathaniel är 1000 gånger starkare, men i alla fall hon är stark i sig själv. Ja. Men som läsare blir det bara, va? Vad händer här? Ja, vi har ju sett isfolksmänniskor som inte har varit drabbade eller utvalda som ändå har övernaturliga förmågor, men det finns väl ingen som har haft så mycket förmågor som Ellen? Nej. Och det kanske bara är ett tecken då på att vi börjar närma oss slutet. Ja, att det blir starkare och starkare och starkare. Men det hade varit kul att se en förklaring till varför hon som varandes en inte drabbad, inte utvald på något sätt får de här starka paranormala krafterna. För om vi tittar på släktträdet, ja, så ingen av dem som är ättlingar av Kristi grip i hennes led, förutom Erling, skogsrud som är då pansarmannen, verkar ha fått några övernaturliga förmågor. Och hennes linje överlag ner från Tengel den gode är ju en linje av väldigt icke-magiska människor. Vi har Christer, vi har Arv, vi har Örjan, vi har Wendel, Christiana, Lene, Tankred. Cecile har vi i för sig. Och sen upp till Liv Hanna. Ja, det låter inte så spännande. Kanske fanns många poäng kvar att ta av för Ellen. Ja, som att de byggt upp en massa så här skill points och alla gick till Ellen.
En annan sak jag tänkte på var det här med yogan. Mm. Så vänta, nu är det 1958 tror jag. Mm. Och fanns det faktiskt yoga i Norge då? Då kollade jag upp det och jag upptäckte att det i alla fall fanns yoga i Sverige. Okej. Okay. Då att det var någon berömd yogini som hade kommit till Sverige 1947 tror jag det var. Och verkligen fått upp intresset för yoga. Massa läkare hade intresserat sig för yoga. Och... Så det fanns faktiskt på 50-talet. Jaha, vad intressant. För det funderade jag på också. För det kändes... väldigt modernt i och med att yoga idag har ett så otroligt stort uppsving, så kändes det väldigt konstigt. Hela boken kändes väldigt modern. De höll på att flyga och var på flygplatser. Ja, väldigt modernt. Men det känns som att det funkar i och med att, som du sa tidigare, de här miljöbeskrivningarna är så bra. Mm. Men ja, jag är... Efter förra boken, som var så otroligt intensiv och där vi hade 3 stycken berättarröster. Ja. Så hade vi i den här boken 3 historier och 2 berättarröster. Men det funkade jättebra i förra boken, så blev det här platt magplask för mig. Och det enda som räddar boken, förutom att det känns som att den är läskig och jobbig och det är bra stämning, det är ju Ellen och Nathaniel. Ja, jag tycker de fungerar jättebra. Mm. Men... Om vi tänker, jag tänkte vi skulle ta lite frågor som jag har gått och bankat på lite grann. Spännande. Mm. 3 berättelser i en. Det är ett nytt berättargrepp. Och vad tycker vi om det? Funkar det när Margit skriver så här? Jag tycker det fungerar just för att det är en så bra introduktion av Nathaniel. Och hans förmåga att vi får lära känna den utvalda. Jag hade som sagt gärna läst några till om de inte hade varit som den tredje. Mm. Vad tycker du själv? Jag håller med dig. Jag stör mig väl på det här greppet just för att jag inte riktigt engagerar mig i någon av historierna. Och hade det här varit en vanlig isfasbok så tror jag att jag hade blivit jättebesviken. Nu funkar det eftersom säger att vi behöver en introduktion av Nathaniel. Vi har fått se honom i tidigare böcker som barn. Men här får vi se honom som vuxen och vi behöver få veta... Vad han tänker, vad han känner, vad är hans styrka och vad är hans svagheter. Så det funkar. Det som slog mig nu att det här knepet med de här korta berättelserna, det hade gjort en jättebra tv-serie. Ja, verkligen. Mm. Jag tycker att det finns en genialisk plantering i den här boken som jag inte kan prata mer om. Men jag kommer återkomma till den när vi kommer dit. Jag tycker det finns en otroligt bra plantering som sätter upp en av Margits absolut bästa scener i en senare bok. Och den hade inte blivit lika bra om inte den här boken hade varit precis som den var. Du måste komma ihåg den scenen. Ja, det kommer jag att komma ihåg. För det, ja. Jag undrar om det faktiskt inte är min absoluta favoritscen i någon Margit-bok. Nu kan ni försöka gissa vad det är. Nej, det får ni inte göra för då spoilar ni i kommentarerna. Mm. Men fundera på den. Fundera på den. Så vill jag, nästa fråga jag tänkte på var det här nya släktmysteriet. Hur uppenbart var detta egentligen? Det hade jag väldigt svårt att bedöma eftersom jag hade läst böckerna förut. Och ja, blir man förvirrad, eller kommer man kanske på det då för att hon heter Knutsen? Jag vet inte. Mm. Jag kan ju säga så här att jag försökte ju läsa den som att jag inte visste att Ellen var visfolket, för det visste jag när jag läste den, för det kommer jag ihåg. Men jag tycker ändå att det är rätt dåligt med hintar, vilket gör det rätt roligt, för att det är ingen hint om att att hon kände någonting för gula ögon när hon såg Nathaniel eller någon slags samhörighet. Alltså det är väldigt lite sådant. Mm. Vilket gör det väldigt bra, för det gör att Ellen, eller för mig så blir ju Ellen helt egen person. Så att släktmuseet var inte uppenbart, vilket gör det roligare. Det är mycket roligare än när vi lärde känna Mali, kvinnan på stranden. Ja, det är det. För då var det liksom, då visste vi från bara att ja, men det är den här kvinnan och ja, det finns de här grejerna och ja, det här händer. Det här var ju en mycket större så här överraskning. Ja. Mm. Och så kom vi till den frågan som jag bankade huvudet i väggen över lite extra. Det var mycket huvudbankningar här. Oj.
Margit återanvänder berättelser. Ja. Vad tycker vi om det? Jag tror att om man hade läst de ursprungliga berättelserna först innan man läste Isfolket, då hade det varit helt fruktansvärt. Mm. Och man kan ju förstå varför hon gör det, för att ja, Isfolket kom ju till under snäva deadlines. Men det känns ju som fusk och det blir aldrig riktigt bra. Isfolket är ju som bäst när berättelser inte återanvänds. Mm. Vad tycker du själv? Jag håller med. Det blir jättekonstigt på många sätt. Jag tror att det är det som känns som att det är svagheten med de här miljöbeskrivningarna. Att det känns som en serie korta noveller där man har tid och råd att brodera ut mycket i miljön. För att de har en början och ett tydligt slut. Ja. Och hade man skrivit en hel... Hade till exempel de tidigare isfolksböckerna varit så här miljöbeskrivna, så hade det ju varit, så att de blivit mycket längre. Men berättelsen har också saktats ner väldigt mycket. Ja. Så att det märks att de här berättelserna, särskilt den första då, är så återanvänd just för att den är så utbroderad. Och det är svagheten med miljöbeskrivningarna. Styrkan är att det blir intressant att läsa. Men ja, som du säger, det hade ju varit plågsamt om man läst ursprungsberättelsen innan det här. Och det blir ju så... Alltså det blir så krystat. Mm. Jag har en fråga till lyssnarna. För jag vet att det finns många av er som har läst ja, väldigt många Margit-böcker. Och är det någon som har läst den här boken Dörren till det fördolda? Innehåller den alla tre berättelserna? Och vad sjutton är poängen med den boken? För att det, jag förstår inte vad som håller samman dem om inte Isfolket finns i bakgrunden. Nej. Så får... Ellen och Jonathan då varandra i den här boken, eller vad händer? Det vill jag veta. Så ja, kära lyssnare, har ni då Dörren till det fördolda, har ni läst den, skriv jättegärna till oss på Facebook eller på forumet och säg vad ni tycker. Var det stor skillnad? Vad var skillnaden? Och hur tusan funkar att läsa Europas dumma röster efter man har läst Dörren till det fördolda? Ja. Mm. Du har en till fråga. Ja, Nathaniel i vuxen ålder. Vi har ju mött honom som barn och som jätteskärmig liten knatte. Nu är han vuxen. Och hur, vad får vi för intryck av honom här? Jag har ganska många intryck. Jag tycker han är en djup person. Och att hans krafter yttrar sig så här gör ju att han blir mycket intressantare än om han var en till Gand som bara kunde göra vad som helst. Mm. När jag håller med dig. Jag tycker det är väldigt intressant att vi får se så mycket av hans känslor och hur han hanterar saker. Också den här att han faktiskt lider väldigt mycket av att ha de här övernaturliga förmågorna. Att han har känt av liksom när folk dör, han inte vill ta i hand med folk, han får så mycket intryck. För det jag var lite rädd för var att Nathaniel som vuxen skulle framstå som världens supermänniska. Ja, men lite grann som Gand. Mm. Som är så här, jag har alla krafter, jag känner ingenting, allting rinner av, I'm awesome. Men han är jättemänsklig. Ja, och man undrar ju vad nyttan av allt det här ska vara mot Tengil den onde. Jag vet inte riktigt. Att bara, han tar på Tengil den onde och känner sig, oj, du är jätteond. Mm. Någonting måste det vara. Sedan så hade jag en väldigt en lite så här feministisk analys också. Ja, berätta. Och det är att det är väldigt sällan som man får se män i böcker visa mycket känslor. Annars när det handlar om någon som dör eller det handlar om hämnd eller ilska. Att män får visa sorg och uppgivenhet och rädsla och ren ångest är väldigt, väldigt sällsynt. Margit är duktig på det, men här har vi liksom den utvalde som får visa jättemycket känslor, som får vara rädd, som får känna ångest, som vill skydda, som är ledsen, som har farit illa sina krafter. Och det tycker jag är jättefint porträtt, för att här har vi liksom den utvalde som ska vara, som hade varit risk att det blev världens machoman, och det är han inte. Och det är så fint på så många sätt. Och sen även att han har negativa känslor, som att han hatar de rättfärdiga. Det reagerar på. Mm. Var inte det ganska starkt? Det var jättestarkt. Men att han får
Han får hata, han får ha känslor. Ja, han är ett riktigt känsloknippe. Ja, jag tror att utan att Nathaniel hade haft de här känslorna så hade han blivit en slags cardboard cutout som bara var jag har krafter, rag, defeat Tengelen onde, rag, och sen hade det varit rätt tråkigt. Ja, och det känns ju som att Gand redan har lagt beslag på den platsen. Ja, gud. Jag är rätt glad efter att Gand inte var med i den här berättelsen, men varför var han inte med och rädda Nathaniel? Ja, det kan man fråga. Sen måste jag inflika också att jag skulle bli så irriterad om jag var Tengelrond. Det här har man ägnat så många år åt att göra den här mästarplanen, sövt ner sig själv på 1100-talet, gjort allt det här jobbet och nog 17 ska det dyka upp en utvald av någon anledning och sabbar ju inte rättvist. Liksom. Det hade ju inte Tengelen underräknat med när han sövde ner sig. Eller var det något pris han betalade för att få alla drabbade? Okej, det kommer en massa drabbade, men sen går det dåligt och det kommer en utvald. Jag tror han glömde bygga igen det här kryphålet helt enkelt. Att vänta nu, om någon av dina drabbade blir goda så kan han kanske vända det. Han bara, vad ska de göra? Den bara, Nathaniel, bitch. Och Tengelunde bara, it's not fair. Nej, jag tycker lite synd om Tengelunde här. Nej, men Dan. Det kan du inte göra. Men det är klart det kan. Ja, kan du i sig. Okej, lite synd om honom är det. Han kanske vaknar och hans mästarplan är förstörd. Men det kommer bli ett kul ändå. Nu är det dags för lite isfolksteater. Ja! Vi hittade ett stycke ur böckerna vi var tvungna att göra nu när du låter så underbar, Dan. Planen är att jag låter som Tengeln den gode nu, så jag kommer spela Tengeln den gode och Vandraren. Och jag kommer spela Dida och Sol. Det kommer bli intressant. Ja, och det är jag som börjar då. Ja. Men där kommer en flicka in i bilden och Nathaniel verkar ha fäst sig vid henne. Vad gör vi med det? Ingenting, svarade Dida. Nathaniel förlorar ingenting på starkare känslor för andra människor. Tvärtom. Om det nu skulle komma kärlek in emellan dem, så minns att kärleken är en enorm tillgång i kampen mot Tengel den onde. Ja, visst, sa Sol. Ni minns väl i Vanja lyckades få Tamlin, nattens demon, till att bli en medmänsklig varelse bara en sån kärlek till honom. Sant nog, vi får se hur det går. Det kanske inte utvecklas någonting mellan Nathaniel och den där flickan, så om vi inte har en aning om vem det är, men vi ska i varje fall inte lägga hinder i vägen. Nej. Och vi låter pojken få några flera prov innan han måste igenom de verkligt stora som ska avgöra om han är stark nog. Dessa riktigt hårda prov efter hans mänskliga. Vi har god tid på oss. Och Gand har bett oss vänta. Om inte den onde vaknar innan dess, jag kunde ha lust att förstöra alla flöjter i världen. Åh, det är nog ingen fara. När den idioten till stamfar bestämt sig för en så infernalisk tillkrångad melodi som skulle väcka honom, så får han skylla sig själv. Där gräver han en grop på sig själv. Bokstavligt talat. Jag skämtar inte, jag skulle gå runt i alla flöjtaffärer. Jag skulle förstöra blockflöjter och panflöjter och allt vad det heter. Men Vandrar, varför gör du inte det då? För att jag säger ofta saker och så genomför jag dem inte riktigt. Ja, precis. Och en sak också, Vandrar, varför höll du inte den där flöjten som kunde söva ner Tengeln under lite bättre under kontroll? Jag ska inte prata om sånt. Är det här ditt fel helt enkelt? Jag tror att det är ditt fel. Jag tror att det är ditt fel. Haha. Men det här står ju inte i boken. Nej, oj, det var vi som ballade ur. Ja. Det är det som inte står i boken för att det är pinsamt för förfäderna om det kommer ut. Fel och missar. Ja, fel och missar ska vi ta. Och du får börja. Ja, vi har ju en tråd på forumet om fel och missar, och för bok 39 då Europa och stumma röster så kommer den första synpunkten från Heike som skriver: på sidan 169 kan man läsa om Ellens möte med övriga isfolksmedlemmar. Jag citerar: Rickard hämtar sin familj, Vinny och dottern Tova, den olycksfödda som var deras livsglädje och ljus. Men säger Heike, på sidan 248 så verkar som Ellen och Tova aldrig har träffats. Och jag citerar: så det har funnit en flicka, så Tova aggressivt. Nathaniels ansikte blir mjukare. Ja, Ellen heter hon. Men vi kan inte få varandra. Prata inte strunt, fräste Tova. Hon ser väl normal ut. Jag tänkte med det. Och Heike säger: även på sidan 251 när Ellen talar med Nathaniel så får man intrycket av att Ellen och Tova aldrig har träffats. Och jag citerar:
Och hälsa lilla Tova från mig, fast jag inte känner henne. Ja, det kommer igen i Tilis kommentar där nere. Ja, och Tilis säger, på sidan 251 står det, och jag citerar, Tova ville inte ha Nathaniel. Ändå tålde hon inte att han tänkte på andra. Hon kände tyckte illa om den okända Ellen. Ja, det stämmer ju helt och hållet det här. Både Heike och Eva Draken och Hallkatla och Tilis säger på forumet att det pitchas på ett ställe som att Ellen har träffat Tova, men i resten av boken så känns det som att de aldrig har träffats alls. Det är jättemärkligt. Ja, det här vill jag bedöma som ett väldigt skarpt fel av Margit. Ja, Tilly hittar till fel på sid 171 från boken då. Ellen smygkikade över deras skuldror på stamtavlan för att se hur nära besläktad Nathaniel hon var. Men oj, då måste de ända tillbaka till 1500-talet. Men det stämmer inte, säger Tilly, för de måste gå tillbaka till 1600-talet, för deras yngsta gemensamma nämnare är Cecilia som är född 1602. Ellen härstammar från hennes son Tancred och Nathaniel från hennes dotter Gabriella, tvillingar födda 1628. Och det stämmer helt och hållet, så det är också ett fel. Är det där sista ett fel från Blodshämnd? Mm. Ja, jag tycker nästan det faktiskt, att vi fick ju reda på att det fanns en femte som skulle följa Nathaniel och att den var okänd. Men Nathaniel verkar inte känna till det alls. För när Nathaniel och Ellen pratar om hans uppdrag säger han att han inte förstår varför den här kallas det uppdraget än. För han är ju vuxen. Och då borde det inte vara viktigt för honom att komma till dalen. Ja. Och vi får ju reda på i boken, i lilla isfolksteatern vi läste upp, så att Gand har bett förfäderna att vänta med att skicka in Nathaniel. Men det har ju inte Nathaniel fått reda på uppenbarligen. Nej, någon slags kommunikationsfel har skett någonstans. Ja, gud ja. Det är den här, men sa inte du till det? Men sa inte du till? Var det jag som skulle säga saker? Ja, förfäderna. Mm. Förfäderna och kommunikation i den här boken. Ska vi se, Lindelo, Gann, Nathaniel 3-0. Sen har vi då ställt lite frågor till er kära lyssnare på forumet. Ni hittar alltså forumet på isfolket.se. Klicka på forum bara. Ska du dra lite svar på frågorna? Ja, vi ställer ju de vanliga frågorna. Vad tycker du om boken? Vilket är bokens bästa ögonblick? Och vilken är din favoritkaraktär? Och varför? Men första svaret kommer från Akasha som säger: nu var det ett tag sedan jag läste den, men jag tror att det är den jag tycker sämst om i hela sagan. Dötrist och supertråkig och minns knappt vad den handlar om. Känns som det inte handlar om någonting. Bokens bästa ögonblick då? Akasha säger: när den tar slut. Oj. Favoritkaraktär då? Tova är störst skön. Jag gillar henne verkligen. Jag önskar att boken kunde fokusera på henne istället. Och Akasha säger: puss och kram på er och tack för en störst skön podd. Tack så mycket, Akasha. En grej jag till inte gillar är titeln Rop av stumma röster. Det låter ju jättefrantigt. Bättre kan det, Margit, säger Akasha. Och nästa svar, ska jag ta det också? Ja. Nästa svar kom från Silje Angrimstötter som skriver, som svarar på frågan: vad tycker du om boken? Och Silje säger: jag vet inte. Den hör definitivt inte med bland favoriterna. Faktiskt vill jag säga att den hittills är allra dåligast. Och den troligast också den allra dåligaste i hela serien. En enda vill men kan inte kärlekshistoria alla Villemo, Dominik, Niklas och Irmelin, Heike och Vinga som drar ut i alla evigheter. Det blir värre för varje gång. Been there, done that. Nu är det nog. Jag är inte så förtjust i någon av huvudpersonerna i böckerna. Nathaniel är väldigt grå och... jag har ingen aning vad det ordet betyder. Kedelig. Och Ellen är bara... lite bättre. Mm. Av en eller annan orsak så blev jag inte heller ordentligt fängslad av de tre spökhistorierna i boken, där den första är den bästa. Kanske är det också därför den aldrig faller mig i smaken. Och så är det ju också ett stort irritationsmoment på slutet. Rickard som ringer sin far och kallar han för andra. Vad är det för något? Har de helt plötsligt blivit helt okända för varandra nu? Nathaniel tänker om mannen du möter i Valdres och alla brukar du-formen där uppe. Ja. Varför säger Rickard ni till de unga människorna som vill dräpa dottern, som vill dräpa hans dotter senare? Och varför kommenterar det i det hela taget? Och varför skriver Nathaniel ni i breven till Ellen från England, både sina egna repliker och i repliker till folk han pratar med? Det har ju inte den formen på engelska, bara you, påpekar Silje Angrimstötter. Ja, det var väl ingen på 50-talet sprang runt och sa wow. Nej.
Silja Andersson säger vidare: Nathaniel omtalar även Gud som du med stor bokstav. Jag skakar uppgivet på huvudet. Jag har hört, läst och sett en antal intervjuer med Margit. Hon har aldrig verkat som någon snobb, men många av karaktärerna i böckerna blir allt för påverkade av att hon är uppvuxen i en högadlig familj. I tidigare böcker har några släktingar också tilltalat henne med ni. Till och med utomjordiska väsen som demoner är liksom så högstående man måste säga ni till dem. Och i tillägg blir det kommentarer varje gång. Så otroligt irriterande! Men självfallet finns situationer där det borde naturligt och riktigt med att säga ni till någon. Och då Ellens familj får möta resten av släkten för alla ungarna är med, för ingen av dem är under 10 år. Trodde inte Isfolk hade för vana att utestänga barnen när de var så små. Bokens bästa ögonblick, det måste vara när Lindelo kommer till undsättning. Och favoritkaraktär, det blir då Lindelo. Han är så god och fin. Jag försöker verkligen tycka om Nathaniel, men jag grejer det bara inte. Han var så lovande som litet barn, men som vuxen blir han bara oinspirerande, i alla fall i den här boken. Jag tror att det har gått någon slags inflation i det här med övernaturliga saker, och det har gjort att man inte blir så imponerad av någonting längre. Det lilla man fick i första boken, det triggade igång ens fantasi. Nu blir allt målat med så kallad bred pensel och så mycket färg att man blir bara less på det. Ja, så är det ju lite grann faktiskt. Mm. När Isfolket gick från väldigt mycket släkthistoria med fansinslag till så kallad high fantasy. Ja. Mm-mm. Nästa svar kom från Blodsänd som säger: boken har sina bra ögonblick. Boken har sina bra ögonblick, men generellt måste jag säga att jag tycker den är mycket dålig. Tycker inte bilden av Nathaniel som målas fram stämmer in med den bild som ges i senare böcker, utan han beskrivs bara som ytterst skum. Hela den delen av boken som utspelar sig i England hade bara kunnat strykas, eller så Nathaniels kontakt hade kunnat visas på andra sätt. Bästa ögonblick är när Rickard och Nathaniel inser att Ellen är Isfolket och bjuder in hennes familj till Lindalen. Det är så fint. Jag gillar även när Ellen försöker kontakta Nathaniel och Lindelo kommer in. Det väcker verkligen tankar på vem Ellen är. Dock fattar jag inte varför förfen eller Marco hade kunnat hitta Nathaniel ändå. Han är ju drabbad och utvald. Favoritkaraktär är Ellens far Knut. Han verkar vara en hygglig person. Jag tål inte Ellen och Nathaniel i den här boken. Jag tycker bättre om dem senare. Ja, du får fortsätta för din röst fungerar så bra jämfört med mig. Nästa svar kom från Nolau som säger: överlag känns boken väldigt slätstruken och som ett lapptäcke av små historier som jag tar del av med en axelryckning. Jag tycker dock att den började bra med historien på världshuset. Det var spännande och lite småläskigt sådär. Englands historien var mest irriterande och det kändes som en tråkig lösning att det var den elaka dottern med elaka familjen med dottern i peruk. Jesp. Och alla dessa spökhistorier med personer som inte har fått ro, kan vi inte slippa dem? Mest av allt störde mig nog Nathaniel är så himla tråkig. Som barn var han en väldigt intressant karaktär som gick runt och var allvetande och mäktig. Här känns han bara som en lidande martyrfigur som tycker synd om sig själv. Bokens bästa ögonblick. Slutet kändes lite mer intressant i alla fall. Jag gillade att Nathaniel och Ellen blev avbrutna när de skulle kyssas, eftersom det fick mig att känna lite frustration själv. Det får bli det ögonblicket kanske. Favoritkaraktär. Tova kommer in som en frisk fläkt. En sån karaktär har vi inte sett förut. Drabbad som vill vara god, men världen drar till ondåligt på grund av hur elak alla är mot henne. Och Nolau säger: och förfäderna är lika enormt ologiska som vanligt. Det kan tydligen inte hjälpa Nathaniel själva utan måste skicka Ellen till England. Om någon håller på att svälta ihjäl och törsta ihjäl så känns det inte som en jättebra att vänta med att någon ska tas från norr till England och därefter leta upp platsen där personen är gömd. Ja, denna stötelsen blir vi aldrig av med. Och nästa svar kommer från Cecilie P som är en nyfödning på forumet. Ja, det här är hennes första post. Välkommen till forumet. Jättevälkommen. Och Cecilie P skriver: en av de tråkigaste böckerna i serien. Hela historien med Nathaniel och Ellen är bara krystad. Det tragiska i den känns inte trovärdigt någonstans. Det ska ändå föreställa moderna karaktärer som träffat andra människor och inte levt isolerat såsom Heike och Vinga. Ellens närvaro gör Nathaniel till en blek figur. Tycker nästan att Nathaniel skulle fråntagits möjlighet att älska på det sättet uppdraget för slutfört, som det var med Skira.
Lite mer fokus på uppdraget och mindre trams och gamla spökhistorier. Och Ellen, suck. Bokens bästa ögonblick, det är när Tova dyker upp. Favoritkaraktär, det är Tova. En mångdimensionell karaktär som fått många av den drabbades humor. Jag gillar att hon inte har Sol eller Ingrids utseende. Det ger henne ett helt annat djup. Och sista svaret kommer från fröken Anna-Maria som skriver: en hyfsat spännande bok. Jag tycker som en del andra att kärlekshistorien mellan Ellen och Nathaniel inte håller riktigt. Han är liksom en äldre farbror jämte mot Ellen och jag gillar inte den attityden. Men det som de är med om är intressant. Jag gillar introduktionen med Ellen och hur genom spökhistorien får känna isfolket. Jag hade själv gärna velat åka till Lake District och i den andra historien får jag en fin miljöskildring av det landskapet. Det som jag inte köper är att Ellen själv måste släpa sig dit för att rädda Nathaniel. Var är Gand, svartänglarna och isfolkets förfäder nu? Helt inkompetenta tydligen. Sen blir det en kul överraskning att Ellen också hör till isfolket. Den sista spökstunden är riktigt otäck och jag tycker synd om Ellen som måste ha fått en så själsligt tung förmåga. Avslutningen är ett bra upplägg inför nästa bok där vi ska få lära känna Tova. Hur ond hon egentligen är? Frågetecken. Favorithändelse. Första delen med spökerierna på världshuset tycker jag är mest stämningsfull och spännande. Framförallt när det uppdagas att Ellen faktiskt upplevt ett riktigt spöke och inte bara smuggelsprit. Favoritkaraktär. Jag gillar Ellen. Hennes entusiasm och känslosamhet att allt syns i ansiktet på henne. Jag tycker Nathaniel förlorat något av sina mer mystiska drag från tidigare böcker och blir mer slätsruken i den här. Och det var ju mitt, tycker den sista hyfsat bra boken i serien, men jag ska ögna igenom kommande och se om hon lyckas fånga mig lite mer. Oj. Alltså det var ju storsågen här för nästan allihopa. Ja. Mm. Men det är intressant att det är så många som tycker att Tova är favoritkaraktär, att ni har ändå så mycket bra poänger med böckerna. Vi tycker att det är väldigt roligt att läsa era synpunkter vad ni tycker om böckerna, så att vi blir alltid väldigt glada när ni ger kommentarer och svarar på våra frågor. Ja, vi har även lite negreflektioner från Vanja här för den här boken. Oh. Vanja reagerar på sid 37. Rickard ska berätta för Ellen om Nathaniel men drar en helt orelevant prehistoria om Abels hela familj och om hur jobbig Efraim är. Not important. Det viktigaste är isfolkshistorien. Och den är hela tiden tjat om att nej, jag kan inte berätta. Den tar så lång tid. På sidan 109 så står det i boken: hon spelade upp hela registret i våra två ena möten, kastade som halsen på mig och smekte mig passionerat och stönade och vred sig och skrek halvkvävt och inte dugg var äkta. Fy så hemskt det var Ellen. Jag gick bara i säng med henne en gång. Nathaniel skriver alltså brev till Ellen och de har känt varandra en vecka ungefär. Båda lite småförälskade, var och en hemlighet. Klumpigt brev måste jag säga. Nathaniel berättar om sina one night stands. Ew. Eller ska jag säga one night stands. Men det känns inte riktigt som hans stil. Jag är Nathaniel, jag kan läsa tankar. Oj, en jättepuckad tjej som är apinsam. Ja, jag kan knulla henne en gång i alla fall. Sida 144. Hela upplösningen kommer i Englands historien som Nathaniel skulle lösa. Då handlar det om en tjej som förklut sig till sin manlig kusin för att släktingar skulle fortsätta ge dem pengar. Hallå, känns inte det lite gjort? Synden har lång svans, Magdalena Backman. Oh ja! Lustigheter, sid 45. Mannen är ju stentuff, tänkte hon i ett återfall till gammal skoljargong. Ellens första tanke om Nathaniel. Inte riktigt så jag skulle beskriva honom. Stor mes är snarare den rätta benämningen. Övriga funderingar. Sid 92. När den idioten till stamfar beslutade sig för en så infernaliskt tillkrånglad melodi som skulle väcka honom, så får han skylla sig själv. Ett till, vad hade hänt om Tengen Ronda hade valt Bebe Vita Lamm eller We Will Rock You som sin uppvakningslåt? Då skulle vandraren inte få göra någonting annat än att springa runt och söva honom hela tiden. We will be, nej. Ja, men då kanske vandraren skulle kanske lyckas med sitt jobb i alla fall. Ja, det vet jag 17. Kanske inte, men det var kul att se. Ja, vi har fått två stycken iTunes-recensioner. Nej, vad kul! Ja, vi vill hemskt gärna ha iTunes-recensioner.
Jag har till och med gjort en liten video om hur man gör iTunes-recension ifall man har en iPhone eller en iPad. Mm. Jag vet inte om det som ledde att vi faktiskt fick två här, men jo, den första är, har rubriken Helt underbar, 5 stjärnor från Glöt. Jag älskar den här podden. Den tar en tillbaka till denna underbara saga. Återigen, love it. Tack för det. Jag ska inte upprepa det namnet igen. Sen har vår gamle vän Domare Snivel gett oss rubriken Vrålkul och 5 stjärnor. Och det här fascinerar mig att det här är alltså människor som har valt Domare Snivel som sitt iTunes-namn. Det är fantastiskt. Ja, så att om Domare Snivel skulle publicera en podd så skulle det stå, ja, vad det nu är, podden av Domare Snivel. Alltså det är helt briljant. Det bästa iTunes-namnet någonsin. Ja, lite internt sådär. Domare Snivel säger, älskar podden, jättekul att lyssna på, skön humor. Dock behöver Anna tänka på att tala lite långsammare och mer tydligt. Det blir lite väl sluddrigt ibland, annars är det toppen, kör hårt. Mm, jag ska försöka tänka på det. Ibland blir jag så engagerad i böckerna så att då snubblar jag iväg. Jag vet om detta, att jag pratar väldigt fort och att jag då snubblar på orden jättemycket. Men ibland så är det så mycket som jag vill säga. Men Domare Snivel, jag ska verkligen tänka på detta. Ja, jag tycker det är ganska tydligt att det är din entusiasm som bubblar över. Mm, den smittar av sig också, vilket är en av anledningarna till att jag tycker om att podda med dig. Yay, tack! Vi finns på Facebook som Sagan om Isfolket-podden. Vi finns på YouTube. Ni kan söka på Sagan om Isfolket-podden eller bara gå till Margit Sandemo SC som kanalen heter. Vi vill påminna om livepoddningen av Demonernas fjäll i Göteborg. 15 april klockan 16.00. Mm-mm. Salen är inte satt än, men vi kommer att posta ut i god tid både på forumet och på Facebook-sidan om vilken sal det är i. Och är ni på Gotcon och inte vet vad det är, ska ni söka upp Isis nördfilmsrummet där jag och Dan kommer att hålla till större delen av tiden. Ja, vad heter gymnasiet som Gotcon är på? Det är Hvitfeldtska gymnasiet. Ja, där kommer vi vara. Vi kommer livepodda, vi kommer livepodda i... Vi har avsatt 6 timmar för Demonernas fjäll. Det kanske kan räcka. Jag är lite osäker. Det är osäkert om det kommer garanterat bli den längsta podd jag någonsin har gjort. Mm, det kommer inte bli... bara Isfolket alltså, utan alla poddar jag någonsin har gjort. Alltså jag är så pepp på livepodda så jag vill liksom ha påsk nu med en gång. Vi vill tacka er supermycket för alla som har gått in och visat sitt stöd för Isfolket-podden på patreon.com, patreon.com. Vi letar ju efter $40 per avsnitt för att göra Häxmästaren. Vi kommer alltså göra hela Isfolket, sen kommer vi göra några bonusavsnitt där vi knyter ihop saker. Men sen då vill vi göra Häxmästaren och vi är redan på $21. Mm. Så $20 till ungefär. Ja, vi behöver ytterligare 10 personer som är beredda att bidra med $2 per avsnitt. Mm. Och det roliga med när man blir en patron är att det finns ju olika nivåer man kan välja mellan. Så går ni in på vår Patreon-sida kan ni se där. För ni kan, som Dan säger, skänka $2, sen kan man skänka $5, sen kan man skänka $10 om man vill. Och man får olika grejer på varje nivå. Det är lite som ett tv-spel med olika achievements. Ungefär. Mm. Och vi har ju en rad underbara människor som har skänkt pengar till oss så vi faktiskt ligger ett stort steg närmare för att kunna podda om Häxmästaren. Och vi vill tacka Karin Simonsen, Hanna Naversjö, Belmina Kosha, Alba Lundström Ramirez, Blodshämnd, Petronella Thorén och Rebecca Lundqvist. Tack så jättemycket för att ni har skänkt pengar till oss och kan bidra till att vi förhoppningsvis kommer kunna podda om Häxmästaren en gång i framtiden. Ja, tack så jättemycket och ja, vi hoppas ju även då i senare skede kunna fortsätta med först och främst Ljusets rike. Mm, och sen Svarta riddarna och sen Sandemo-serien och sen Blåljus. Och vad har jag missat? Ja, det låter som några års poddande framöver. Ja, men det kan vi nog göra. Så vill ni att vi gör allt detta, om både Häxmästaren och Ljusets rike och att vi fortsätter i det oändliga, gå jättegärna in på Patreon och stötta oss. Skänk en slant till oss så att vi får pengar för varje avsnitt så vi kan hålla igång.
Ja, och om ni vill höra mer av mig och Anna, för ni tycker det är för lång tid mellan avsnitten, så kan ni även lyssna på podden Hard Nerd Café. Ja! Som ni hittar på YouTube eller ett antal Android-plattformar. Det finns en anledning att den inte finns på iTunes längre. Det är jag som försöker hacka iTunes-systemet lite grann, så att jag håller den avsiktligt borta från iTunes än så länge. Men det är alltså en podd som handlar om nördiga saker. Jag och Anna nördar loss. Mm-mm. Och som ni vet, om ni lyssnar på den här podden, så kan vi prata på rätt bra. Va, kan vi? Ja, kanske, ibland. Jag har svårt att prata just nu. Ja, men du gör ett jättebra jobb, Dan. Ja, om ni undrar varför min röst låter så här, så kan ni lyssna på podcasten Palmemordet också. Om det olösta mordet på Sveriges statsminister, där jag har en del att säga. Mm. Och om man inte lyssnar på Palmemordet eller än lyssnar på den, kan man hitta dig någon annanstans, Dan? Jag finns på Twitter som Dan Honing, för Twitter gillar inte ö. Jag finns på Facebook och YouTube som Dan Hörning. Och i år då så gör jag här en videoblogg varje dag-projektet. Så att jag kommer ju även att videoblogga från Gotcom i påsk. Mm. Var kan lyssnarna hitta mer av dig? Jag finns också på Twitter. Jag heter Anna Seras. Och jag twittrar om allt möjligt där. Sen har jag en Facebook-sida också. Där heter jag Setsuna Seras. Och jag blir jätteglad om man går in och följer mig på Facebook. För där postar jag också ut alla mina bloggposter. För jag har ju en blogg också som heter Setsuna Seras. blogspot.se. Och där skriver jag om allt möjligt, om feminism, om antirasism, om Pokémon, om söta katter, om, ja, om allt möjligt. Så man får jättegärna gå in och läsa min blogg och följa min Facebook-sida Setsuna Seras, för där postar jag ut alla poster jag skriver på bloggen och även söta bilder och länkar jag tycker är intressant. Trevligt. Mm. Då ska vi ladda upp för nästa bok, och det är bok 40, Dan. Fångad av tiden. Det låter ju jättespännande. Mm, det får vi se om den är. Ja, då får du vila din röst till dess. För ska vi ut och resa i tiden, så måste du ha en röst. Annars kommer vi garanterat komma vilse ifrån varandra. Ja, jag ska försöka hålla tyst nu i dygn. Det låter bra. Så får du ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Detsamma. Mm, hej då.